Den indiska månsonden Chandrayaan 3 är på väg att landa på månen. Ni är mycket välkomna till den här sändningen från SVT Nyheter. Här sänder vi direkt och ska följa den här spännande landningen och få höra lite mer vad det betyder också. Vi har gäster här i studion. Thomas von Heine, hej på dig, vetenskapsreporter här på SVT. Gjort många, många månlandningar och allting kring detta. Berättat om detta och ska vara med här också. Och Malin Mendel hemma från Indien. Du är vår korrespondent på plats där. Du ska få prata om betydelsen också lite grann. Och vad det betyder för Indien, det där stora projektet. Alltså det är nya rymdkapplöpningen kan man väl säga som pågår. Som vi såg bilderna på månsonden där nyss då. De här, vi är vana vid att höra om USA, Kina, Ryssland. Som har den här kapplöpningen igång på väg till månen. Men det är 50 år sedan någon landade med en människa landade på månen överhuvudtaget och nu är det igång igen alltså den här kapplöpningen. Thomas, vad ska indierna göra på månen? Indierna skickar dit en obemannad sond som ska landa mjukt. Då blir det lite svårare. Man kan krascha saker på månens yta. Det har många gjort. Det har även Sverige gjort faktiskt. Men att landa mjukt blir lite svårare. Ombord finns diverse instrument. Och ombord finns ett fordon som ska kunna rulla runt, fjärrstyrt rulla runt på månens yta. Och en viktig grej med det här är att komma till ett område där väldigt få har varit, eller ingen har varit faktiskt. Ingen, det är första gången en månsond landar. Så långt söderut, så pass nära sydpolen. Mm. Och det som är intressant det är att man vet att det finns vatten i området. För normalt om du har vatten eller is på månens yta så fort solen kommer så försvinner det bara. Men i kratrar vid sydpolen dit solljuset inte når, där kan man finna sig. Kan faktiskt finnas en hel del vattenis. Mm. Och hur viktigt är det där då? Ja, vatten är väte och syre och väte och syre är till exempel de ingredienser som används som bränsle när man skjuter raketer. Så det är en väldigt lockande idé att komma till månen, bygga sig en bas och sen därifrån flyga längre bort. Mm. Alltså, hittills som sagt har det handlat om USA och Ryssland. Och Ryssland var på väg att komma först till det här området, men det blev en krasch häromdagen. Ja, den kraschade helt enkelt mot månens yta. Det var natten mellan lördag och söndag. Och vad ryssarna har sagt utåt är att det blev en felfunktion när man skulle bromsa in. Den hamnade inte på det minimiavstånd från månytan som den skulle, utan den gick raka spåret ner i backen och förstördes. Varför det här felet uppstod har man däremot inte pratat om. Och då kan man till exempel lyssna på ryska rymdkunniga människor utanför det officiella systemet. Rymdbloggare och journalister och så påpekar en annan av dem, vilket kanske har en hel del som talar för sig, att sanktionerna efter Rysslands invasion av Krim 2014, det är ju tekniksanktioner i hög grad, de har faktiskt haft effekt. Vetenskapsmännen är inte kvar, eller? Jo då, det är de. Och Ryssland är fortfarande intresserat av det vetenskapliga på månen. Men det är en prestigehistoria liksom det var under kalla kriget. Och nu är det ju ett nytt krig. Och dessutom i Ukraina är det inte alls kallt längre. Så det har naturligtvis Rysslands ökande ekonomiska problem på grund av krigföringen i Ukraina har naturligtvis påverkat hur mycket man kan göra i rymden. Mm. Och det här skulle ju ha blivit deras första månlandning, mjuklandning på månen sedan 1976. Och då gick det så här. Krasch. Så det blev en krasch. Dessutom kan vi ju säga helt att vi satt ju faktiskt här i april och pratade om den kommande japanska månlandningen och den gick inte heller. Nej. Så då hade Japan blivit nummer 4 som mjuklandade. Men nu blev inte de det heller, utan nu ser det ut att bli Indien. Det ser ut att bli Indien. Vi ser bilden från deras kontrollrum och sitter och väntar, eller nedräkningen här. Och vi såg också bilder från den indiska rymdstyrelsen. Alla som satt och väntade där alldeles nyss. De bilderna, där har vi dem igen, glada och lyckliga. Och det tycks gå bra där, den har inte kraschat än i alla fall. Alltså Malin, vad betyder
det här för det indiska samhället och politik? Det är jättestort för Indien. För att, som ni har pratat om här, så har det ju varit Ryssland eller före detta Sovjet på den tiden och USA som har dominerat rymden, och sen har Kina och Japan lite grann. Men för Indien, om de lyckas nu med det här att bli det fjärde landet som landar mjukt på månen och dessutom det första landet som landar på det här åtråvärda området på Sydpolen. Det är jättestort och det är också en stark symbolik i det. Det är som ett tecken på att Indien faktiskt nu håller på att bli en supermakt. En bland de allra största i världen, inte bara ekonomiskt. Indien håller på att bli världens tredje största ekonomi inom några år. Efter då USA och Kina, utan också tekniskt. Att innan har Indien varit en mottagare av teknik från väst och Ryssland. Men framförallt Ryssland länge. Men nu är Indien själva uppfinnare och Sverige kommer att ha den största innovationsdelegationen någonsin från Sverige till Indien nu i höst. Så att det påverkar även oss i Sverige vad som händer, för att det är inte bara den här tekniken som används i rymden är inte bara för rymden, utan den spiller över på alla möjliga andra områden också. Mm. Så det finns redan ett samarbete mellan Sverige och Indien på det här området? Eller hur ser det? Jättemycket samarbeten just vad gäller innovationer och teknik. Jättemånga spännande startups, unga människor som håller på med det här. Och nu är det alltså, det närmar sig tidsmässigt, Thomas, hur ser det ut, du som har koll på processen? Jag har sett en uppgift om att det ska ske 14.34, det vill säga 7 eller 8 minuter då. Och sen får vi se om det blir exakt så. Mm. 800 meter ifrån hörde jag det nu. Det känns ju nära. Det är väldigt nära. 800, ja. Det är väldigt nära. Ja, eller hur? Inte så lång tid. Utan att egentligen ha någon koll på vad som är nära på månen så känns det ju nära. Det kanske kommer lite tidigare som vanligt flyg brukar göra ibland också. Då. Mm. Men Malin, vi har ju sett de senaste dagarna bilder på presidenten, deras ledare Modi, som har deltagit i det här stora BRICS-mötet i Sydafrika. Hur viktigt är det för honom och den politiska ledningen i Indien att visa upp sig? Här ser vi bilder till exempel med Sydafrikas ledare och Kinas Xi och så vidare. Jo, men det är jätteviktigt att för Indien att vara en bland de här största världsledande makterna. Och det gör ju Indien på nya sätt. Man har ju till exempel infört internationella yogadagen i FN. Man märker hur Indien faktiskt börjar forma hur världen ser ut. Att de ser gärna en multipolär värld som går ifrån det här väst eller öst eller syd eller nord, utan att det finns flera starka spelare i världen och varav Indien då är en. Och det är väldigt tydligt att Indien nu tar klivet upp, och i och med Rysslands invasion av Ukraina så har världskartan och maktbalanserna ritats om, och där har det uppstått en möjlighet för Indien att spela en väldigt mycket större roll. Och att så många svenska och internationella företag flyttar från Kina till Indien bland annat är också en jättestor förändring som sker just nu. Vilka företag rör sig då? Kan du berätta lite mer om det? Det är inte så många som är så öppna med det. Inte av de stora företagen, men Apple är väl det mest kända, att de har börjat tillverka mer och mer mobiler och annat i Indien istället för Kina. Vi tror, du sa 800 meter hörde du dem säga här. Ja. Så att det går lite fortare än det. Här är det, de är på 800. Nu börjar de redan applådera här. Det tycker jag känns lovande. Jag ser att de är nere på väldigt, väldigt låg hastighet nu. Ja, vad är det som händer med sonden just nu då, Thomas? De är nere på jättelåg hastighet. Neråt, och de är nere på nästan ingen hastighet alls i sidled. Och det är ju, då är man väldigt nära. Mm. Själva landningen. Och hur går man kan landa? Inte hålla på att landa så här. Vad är det för slags yta den landar på? Är det berg eller? Månytan är ju, en del av den är ju stora lavaslätter. En del av månytan är en slags finkornigt damm. Gråsvart. Så var det till exempel där Apollo 11
Armstrong och Aldrin landade. Så att det kan variera väldigt mycket. Jag har sett att det är mycket kratrar i det här området, men och hur hanterar de? Är inte kratrar överallt. Hur vet de hur de ska hantera det där för att undvika så att det blir en mjukslandning? Och de har kollat väldigt noga i förväg. Där ska den gå ner, exakt där ska den gå ner och ingen annanstans. Mm. Nu är det bara 450-410 meter kvar i höjd. Och nu hör vi alltså landningsteknikerna prata, right? Det här ska då vara på 69 grader sydlig bredd. Det vill säga, men det är ju 90 som är själva sydpolen då. Mm. Så det är en bit kvar till månens sydpol, men å andra sidan så är det ju, månen är mycket mindre, så att räknat i kilometer så är det ju inte lika långt som på jorden. Men de kommer att släppa ut en farkost med fyra ben. Väl? De ska släppa ut en farkost. Ja, vi ser den här grafiken här som visar. Hur ser den ut? Väldigt nära, 150 meter från ytan. Mm. Hur stor är den här farkosten ungefär, skulle du säga, Thomas? Ungefär som en SUV. Oh, alltså, vikten är ungefär som densamma som en SUV. Aha. Förlåt, det är själva landaren som är så stor. Bilen väger bara 26 kilo. Mm. Så den är liten. Och nu hör vi igen då teknikerna som pratar om själva landningen. Ja, de pratar ju hindi här. Och jag tyckte mig höra att de sa att vi klarar det här. Det är därför alla ser så glada. Ja. Det är väldigt intressant tycker jag också att Ryssland och Indien har ju konkurrerat om att göra den här landningen precis nu. Och traditionellt i decennier så har ju Indien och Ryssland stått väldigt nära varandra. Mm. Men nu är det ett lite annat läge. Du kör om Indien kör om Ryssland här. Ja, verkligen. Mm. Och Japan då. Ja. Eftersom den japanska sonden i april misslyckades. Mm. Och det gör de ju. Och det här är premiärministern som följer alltihopa, kan det vara så? Ja, precis. Det här är Narendra Modi. Vet om kontrollrummet kan berätta om bilderna vi får direkt här på bilderna på Modi också alltså. Ja, premiärministern. Vi lyssnar lite. Thomas lyssnar lite vad de säger här. Ja, de har valen på hindi. De har två landningsraketer igång, sa hon. Det är bara 50 meter kvar till ytan nu. Mm. 50 meter kvar. Ja. Det stämmer ganska bra, 14:34. Väldigt punktligt. Shri Narendra Modi ji, who is here to encourage us, and he is critically looking at the visuals. Vi lyssnar lite här, ja. Mm. Det är en otrolig prestige, såklart, om det här går vägen. Den står på ytan. Den står! Oj! Vilket jubel! Ja, grattis, får man ju säga ändå, till Indien. From the Secretary Department of Space and Chairman ISRO, Sri S. Somnath. Rymddepartementet och alla tjänstemän och tekniker och premiärminister Modi. Det är hum logon ke liye bahut hi garv ki baat hai. Hindi mein ek kahawat hai ki chanda mama dur ke, lekin ab hum ye keh sakte hain ki chanda mama apne ghar ke. Thomas, vi har varit med om... Ja, alltså det är många superlativ. Otroligt bra att vi, Hamlog, har kanske sagt det här, klarat det här. Mm. Ska vi lyssna på och se vad han säger här också? Man ska hålla tal kanske. Adarnia Pradhan Mandri ji, namaskar. Vi får gärna översätta. Ja, att han hälsar allihopa. I request our honorable prime minister to address us and bless us. Thank you, sir. Mere pyare parivar jano. Min kära familj. Tillsammans har vi klarat det här.
तो जीवन धन्य हो जाता है। हां, रिटेट ऐसी ऐतिहासिक घटनाएं राष्ट्र जीवन की चिरंजीव देन स्टोर आरा। ये पल अविस्मरणीय है। Jag känner att mitt ordförråd vad gäller rymden på hindi är lite haltande. Ja, det är bra. Du förstår ju lite grann vad det är vad Thomas och jag gör i alla fall. Så det är jättebra. Ja, en stor ära och stolthet. Så pass förstår jag i alla fall, men det gör väl alla nästan. Ja, Thomas, vetenskapsmässigt, hur stort är det här från den horisonten då? Att Indien nu lyckats landa som första land då, den här delen av månen? I och med att först Sovjet och sedan USA har skickat landare till månen redan på 60-talet och USA hittills ensamt har skickat människor, så är det kanske vetenskapligt inte det allra största. Men det finns alltid nytta av nya instrument. Det är ändå, även om det har varit åtskilliga landningar sedan 60-talet, så är det ju inte på så himla många ställen. Och en del av instrumenten är ju naturligtvis ur funktion sedan länge. Jag vet ju att vi använder ju fortfarande det som Apollo-astronauter placerade ut för mer än 50 år sedan. Den här, exempelvis de här små speglarna som man skickar en laserpuls. Mm. Och så får vi veta att månen hela tiden avlägsnar sig med ett par centimeter om året. Det vet vi ju tack vare sånt som Apollo-astronauter satt ut. För mer än 50 år sedan. Mm. Och det upptäckte man ju ganska snart efter att de hade hamnat där. Och den upptäckten, av den drog man ju så småningom slutsatsen att månen måste ha varit väldigt mycket närmare jorden långt, långt, långt tillbaka i tiden. Och vid något tillfälle faktiskt kommit ur jordklotet som resultatet av en kollision. Så det är ju den gängse teorin nu att månen bildades när en annan himlakropp kraschade in i jordklotet efter bara ett antal tiotals miljoner år när solsystemet var helt nytt och proppfullt med stora stenar. Så, och nu här vill man kolla vad ytan består av. Och då kan man ju säga, ja, det vill man kolla igen då. Men nu är det på en ny plats och nu är man närmare Sydpolen och vattnet lockar. Så. Det är det man är ute efter framför allt den här gången. Mm. På sikt då, den här typen av obemannande rymdsonder, ja, Ryssland kraschade, Japan kraschade, USA, Kina och de andra då, vad händer där? Ja, ryssarna har Luna 26 och Luna 27 som väntar. Frågan är när det kan bli av. Det törs jag inte säga någonting om idag. Jag utgår från att japanerna tänker göra ett nytt försök. Mm. Och sen har vi då den stora frågan om de bemannade landningar som väntar. NASA är ju på gång. Men NASA skjuter det hela tiden framåt i tid. Varför då? Jag förutsätter att det är saker de vill fixa till. De vill vara helt säkra på att inget går snett. Mm. Det är en enorm förlust om det dör astronauter på väg på resan till månen eller där på plats. Det är en enorm, inte bara för de anhöriga, utan det är en enorm prestigeförlust om man en gång har lyckats. Så amerikanerna talar ju om vad de gör och vart de är på väg. Kina ligger långt framme. Det är inte alls otänkbart att Kina skulle kunna komma före USA. Men Kina pratar inte alls så mycket om vad de gör. Utan det är lite hemligare där. Mm. Men har det läckt ut någonting? Är det någon som har kontakter som vet någonting? Hur långt Kina har kommit med bemannade rymdfarkoster? Alltså, sist jag såg en siffra, men det var ju ett antagande från, inte från Kina då, det var någonstans 2030. Amerikanerna har ju sagt att de ska dit 2024. Men det har redan flyttats. Mm. Till minst ett år fram i tiden, 2025. Mm. Så kanske är det amerikanerna som kommer först tillbaka, men det visar sig. Mm. Vi får se. Ja, får vi se. Mm. Malin, just det indiska betydelsen för Indien pratade vi om tidigare, både politiskt och så vidare. Men den vanliga Indien, så att säga, Indien på gatan,
Hur viktigt är det här som nu har hänt, att man har lyckats och kommer först och så vidare? Jag tror det är ganska viktigt faktiskt. Jag möter en väldig stolthet i Indien nu för tiden. Man är stolt över att man har den största befolkningen i världen. Att man håller på att bli en sån stor ekonomi, eller redan är världens femte största ekonomi. Att man är så långt fram när det gäller IT och andra. Just det tekniska är ju en tradition som Indien har förvaltat väldigt väl. Och de är ju liksom världens IT-nation på många sätt. Och jag tror en sån här sak är verkligen, jag tror folk hurrar och kommer att fira det här idag. Och jag tycker också det som är så intressant som Indien bidrar med, jag läste någonstans att kostnaderna för den här månlandningen är mycket mindre än, det kanske du vet Thomas, än andra länders. Och det visar att Indien har någonting att bidra med i forskning och rymdteknik och så, och överhuvudtaget att man kan göra saker på ett lite annat sätt liksom. Mm. Vet du det, Thomas? Hur ser ekonomin bakom det här rymdprojektet ut? Jag har inte ekonomisk koll på vad det indiska kostar. Om jag får vara... Läste en siffra på motsvarande 800 miljoner svenska kronor ungefär. Ja, det låter billigt. Mm. Det låter billigt. Mm. Å andra sidan, det är då inte en bemannad landning. Nej. För det är då kostnaderna, då sticker de iväg rakt genom taket. Men igen, betydelsen av att det här gick bra, att den landade mjukt som den skulle och att den nu finns där. Ja. Hur stor är den betydelsen, ska du säga? Ja, men, jo, men den är betydelsefull för utforskningen av månen. Mm. Bland annat för det här med att det är en helt ny plats och det är nära vattnet på Sydpolen. Och sen är det jättebetydelsefull för Indien. Mm. Som triumf, en nationell... Fjäder i hatten, verkligen. Mm. Absolut. Mm. Ja, det blir någonting för dig att rapportera om när du kommer tillbaka till Indien. Ja, det hoppas jag verkligen. Ja. Mm. Malin Mendel, stort tack. Och Thomas von Heine, stort tack att med oss guidar oss till månen kan man säga. Tack så mycket för att ni var med och tittade också. Hej då.